Hejsan! Idag tänkte jag göra juli månads art journal-sida för skaparlusten. Månadens moodboard är att fritt välja mellan de olika moodboarden vi har haft under 2019. Jag kan flika in ett foto på dem. Jag väljer att använda januari månad, det som är lite i guld eller gult och grått i olika toner. Jag tycker det är en fin kombination som jag inte brukar använda så ofta. Stegen kommer jag att skriva på skärmen när jag sätter igång. Men här är lite av sakerna vi ska använda eller jag vill använda.
Thank you.
Thank you.